kör det. Ja, Korpen gratulerar Martin Svärd. En väl genomförd match. Grattis. Tackar. Det var en mycket spännande match tycker jag. Ja, det var roligt. Hur vill du förklara matchen från eran synvinkel? Ja, jag tycker vi hade en bra första halvlek tycker jag. Och andra var väl, hade de ju ganska hög press. Ja, men jag tyckte, det var ingen snack om saken. Jag tyckte ni var bättre faktiskt. Ja, det var tack. Men det tycker jag. Det, ja, men ni spelar bra. Kämpa bra. Vi är lag som helst. Vi är däpp på laget. Ja, vi säger grattis. Ja, tackar. Ja, vi hittar här JVDs enhet himself. Tja. Jasper, får gratulera till en oerhört skicklig seger. Ja, det känns jävligt bra då. Du, en fråga. Varför blev det ingen matchreferat från förra matchen? Vi skriver inte matchreferat när vi förlorar. Nej, okej. Ja, det hör ni. Sen gick ett rykte på läktaren här nu att det här var årets sämsta match någonsin har sett. Nej. Vad har du för kommentarer till det? Vi vann ju. Ja, men det var den sämsta matchen de har sett. Nej, var det. Men det kändes inte så på plan. Nej, det, vi känner sig stabila. Vi tränar hårt nu då. Ja. Tränar på LOS. Ja, men det är kul. Så nu har vi fått igång laget. Det syns i slutspel va? Eller ni går kvalspel eller går ni direkt upp i år? Vi satsar på kval och sen ska vi förlora kvalet så vi får på det tvåan. Ja, det säger lika det. En för fast. Kilskorpen hittade här en sleten FC Burg spelade. Ja. Ni förlorade lite oväntat sist. Ja, sviker hos min spelare. De gör det va? Han söpade på Killingen och druckit 3-5. Ja, men det var en engångsföljtes så att ni förlorade va? Ja. Ja, men säg. Måste vara först då. Precis. Men ni tar nästa gång va? Ja. Ja, bra. Sådana på 9. Lycka till. Tack. Ja, vi hittar ytterligare en spelare, en Josell-spelare, Peter Åslund. Det är comeback i år. Ja, vi firar 40-årskrisen. Jag kommer tillbaka. Och då satsar vi på Körpen. Ja, vi fick ju... Är det rätt nivå för en 40-årskris? Ja, vi fick ju börja från botten och gå upp till botten. Det är nästan alla som, när det är dåligt med så ringer du mig givetvis. Ja, vad sunnarna hade ringt också och ryckte om. Stämmer det? Ja, det var 84 då. 84, ja. Ja, men då är det bra att 2009 Körpen. Ja, det blir några sista jag anhalt till två. Ja, vi säger lika det. Ja, vi missade en kommentar. Vad var det du skulle tillägga? Jo, jag glömde säga det, att de ringde faktiskt 2 gånger 1984. Såna. Ja, då vet vi. Tack. Ja, jag hittar ytterligare en spelare här. En GH-spelare. Ja. Sunesson. Ja. Det går rykten om att det är du som är initiativtagare till att GH går så bra. Nej, det tror jag inte. Stämmer det? Jag tror inte. Vem är det som är... Det är en laginsats. Det är en laginsats. Nu ska jag duscha. Här då. Här då. Ja, vi hittar en som ska dra dreten här. Dribblerspelaren Fredda. Vad har du att säga om helgens bravade mot AP99? Ja, vi har Silence Stampa. Vi pratar inte med pressen. Vi bor på ett här lilla veckan. Och laddar. Okej. Okay. Då säger vi... Jävla kameran. Ja. Jävla skit.